Jakten är ett privilegium. Ett privilegium vi jägare betalar tillbaka till samhället många gånger om genom att kontrollera viltstammarna, ta hand om trafikskadat vilt, göra inventeringar och bedriva viltvård som bidrar till biologisk mångfald och mycket mer. För oss jägare är ju inte samhällsnyttan den främsta anledningen till att vi jagar. Vi jagar för att vi älskar naturen, av tradition. För att vi tycker om våra hundar, för spänningen, för att vi söker kunskap om viltet eller vill följa vår mat från skog till bord. Och för att umgås. För att vi ska kunna jaga på ett sätt som är effektivt, etiskt och rikt på upplevelser krävs att vi har tillgång till duktiga och vältränade hundar. För de flesta jägare är också jakten med hund något alldeles extra. I Sverige släpper vi våra jakthundar ungefär 2 miljoner gånger om året. Och våra jakthundar tillhör de allra friskaste och mest välmående hundarna. Vår uppgift som jägare är att göra allt som står i vår makt för att undvika att våra fyrbenta jaktkamrater skadar sig. Om hunden ofta skadas måste vi så objektivt som möjligt analysera varför den skadar sig. Är det terrängen, biotopen, tiden på året? Använder vi för många eller fel kombination av hundar? Eller är det helt enkelt så att hunden har ett arbetssätt som gör att den utsätter sig för orimligt stora risker? Vilken slutsats vi kommer fram till avgör hur vi ska jobba för att undvika problemen. Som jägare måste vi hela tiden försöka minimera riskerna för att hundarna eller viltet de jagar skadas. När vi planerar en jakt är det inte bara viktigt att vi har en plan för vilka pass vi ska besätta. Vi behöver också ha en tydlig plan för vilken hund eller vilken kombination av hundar vi ska använda oss av. Målsättningen är i de flesta fall att en hund jagar ett vilt. Lite förenklat kan man säga att det är antal vilt i såten samt hundarnas möjlighet att jaga tillsammans som avgör om vi kan släppa dem ihop. Ibland kan det uppstå problem när man i samma såt släpper hundar som arbetar på olika sätt, det vill säga hundar som arbetar för att få viltet att stå samt hundar som vill få viltet att flytta på sig. Vissa kombinationer av ställande och stötande hundar kan vara olämpliga. Det är de enskilda hundarnas egenskaper som styr om det är lämpligt att släppa dem samtidigt eller inte. Och det är alltid vi människor som måste våga säga ifrån om etiken i jakten kan ifrågasättas. Vi har den lagstiftning vi har för att vi har tagit ansvar för jakten. Lagen slår fast att all jakt ska bedrivas så att vi inte utsätter viltet för onödigt lidande. Lagen anger också vilka jaktmedel vi får använda. Det innebär att all jakt ska bedrivas så att vi under kontrollerade former kan använda de medel, skjutvapen och fällor som dödar djuret som är tillåtna. Det är exempelvis inte tillåtet att avliva ett vildsvin med kniv under vanlig jakt. Kan vi inte fälla djuret med skjutvapen bör vi fundera på om hunden eller hundarna jagar på rätt sätt. En hund som biter sig fast i ett vilt bryter både mot lagen och sund jaktetik. För att vi ska ha möjlighet att använda våra hundar i jakt kräver det av oss jägare och hundförare att vi tränar, formar och stöttar våra hundar att nå sin fulla potential. Det finns olika belöningssystem för våra hundar och vi använder oss av dessa för att styra deras arbete och jaktförmåga. För vissa hundar är det en belöning att vilt skjuts för dem. För andra hundar är belöningen själva jakten i sig. Det är viktigt att förstå vilket belöningssystem som fungerar på respektive hund. Att låta älghunden ragga eller rycka bort hår från den döda älgen kan ses som en belöning efter avslutat arbete. Det fungerar bra för vissa hundar, men beteendet kan också förstärka ett oönskat beteende som att bita i friskt vilt. Därför är det viktigt att hundägaren känner sin hund och vet vilket belöningssystem som fungerar bäst för den individen. Vi jägare vill oftast att våra hundar har stor jaktlust, men samtidigt är vänliga och trevliga mot människor och andra djur. Om vi har en hund som har stor försvarslust och lätt för att bli arg, så är det ingen bra idé att låta den hunden ragga och bita i dött vilt, eftersom det kan leda till att hunden börjar försvara sitt byte. Om samma hund också har en stor jaktlust, kan det finnas risk att den vid arbete med till exempel vildsvin eller grävling använder sig av dessa egenskaper i ståndarbetet. Då är sannolikheten stor att hund eller vilt blir skadat. Ibland gör även hundar med rätt jaktsätt och beteende fel. Misstag kan, som bekant, aldrig undvikas helt. Skulle en hund bita sig fast i ett djur är det viktigt att hunden inte får vara med när viltet avlivas, eftersom jägaren då belönar ett felaktigt beteende hos hunden,
något som kan vara svårt att träna bort. Låt oss slå fast. Hundar ska aldrig bita i friskt vilt. Inträffar detta upprepade gånger måste vi som jägare inse att hunden inte lever upp till lagens krav att inte åsamka viltet onödigt lidande. Ibland kan vi fortsätta att använda en sån hund med munkorg. Alternativt kan det kanske istället bli en bra eftersökshund. Det är vår skyldighet som jägare och jaktledare att ta ansvaret, inte bara nyttja friheten. Och det enklaste sättet att göra det är genom att hålla en hög etik i jakten. Prata om jaktetik med era jaktkamrater och kom överens om hur hundarna ska fungera. Då utför vi jakten i samklang med lagar och regler samt med största respekt för viltet. Genom ett ansvarsfullt agerande ger vi allmänheten en positiv bild av oss jägare och skapar förutsättningar för att vi även i framtiden ska få jaga med frihet under ansvar.